i besvikelse. Nej, nu är ni galna. Jag måste få... Jag röker, ni kommer att dö. Vad kan du titta. Säga om situationen? Jag är just på väg in för att samla mer material. Nej, absolut. Nej. Inte. Det är ju nu vi ska prata. Vi ser det på framtiden. Men ställer man sådana frågor till någon som går så här...